Under ett år brukar Skellefteå Kammarkör ge tre stora konserter. En av dem är en höstkonsert och 2012 gjordes den tillsammans med musikalartisten David Lindgren. Det blir två föreställningar på Anderstorpshallen innehållande en bred repertoar med pop, jazz och musikal. TV Skellefteå var med på genrepet och förutom glimtar från kvällen blev det också en intervju med Kristina Bernsdotter, 11 år som körmedlem, och gästartisten David Lindgren. Vi låter Kristina, eller Kiki som hon vanligtvis tilltalas, börja med att berätta om Skellefteå Kammarkör. Skellefteå Kammarkör är en blandad kör som har funnits i Skellefteå sedan 1971. Firade 40 år förra året. Vi gör en väldigt blandad repertoar. Vi gör klassisk musik naturligtvis, klassiska verk och så vidare. Men vi har även under senare år börjat prova på lite andra konstellationer med musiker och med gästartister och med sceniska framställningar. Där vi har haft en koreograf till hjälp. Och vi har även börjat prova lite nya musikstilar och allt bara för att utvecklas och lära sig nya saker. Och den största behållningen för dig, vad är det? Det är att få sjunga varje tisdag. Och få vara tillsammans med det här härliga gänget. För det är som en enda stor familj. Och att åka ut på resor tillsammans. Och, ja. Är det lite omsättning på körmedlemmar? Ja, det kan man säga. Vi har ju faktiskt de som har... Det finns en person kvar faktiskt i kören som är med från starten. Mm. Men man är oftast med ett stort antal år. En del kan ta ett kortare tjänstledighetsuppehåll för att de får barn eller någonting. Men många är kvar, har varit med länge. Ja. När och hur föddes idén då att försöka få David att komma och vara med er på höstkonserten? Det är väl, ja, vi ligger ungefär 2 år i planering före. Så att vi började med att fundera om att ha en kyrkokonsert med en gästartist. Det var så det började. Och vi ville gärna ha någon som var härifrån eller någon som skulle passa just för en klassisk eller en kyrkokonsert. Och hur det nu var så, vi lyssnade runt och vi kollade olika och upptäckte att, men vänta nu, David Lindgren, han är ju härifrån. Han är musikalkille, han är duktig. Och det här var ju långt innan Melodifestivalen och allt det här. Så att vi bokade David. Och under resans gång så kom vi då fram till att, nej, kommer han nu och han kör Melodifestival och allting, då blir det en profankonsert. Det blir en konsert på Anderstorp. Så vi bytte lokal och ändrade oss helt och hållet. Då. Mm. Och samtidigt är David en sån fantastiskt bred artist. Han har ju gjort musikal, han har gjort pop, han har gjort kyrkor, han har gjort så mycket. Så att konserten kommer att bli så bred. Det är ju pop och det är musikal och det är jazz. Och det här då att ni var ute nästan 2 år i förväg, det kanske underlättade, för nu kanske det är svårt att få. Nu börjar det vara lite svårt, nu är han så uppbokad denna kille. Men nej, det var jättekul att han knäppade honom. Jag skulle ju fråga David själv, men vad sa han då när han fick förfrågan? Var det jag direkt? Ja, jag är ledig den söndagen vi skulle ha konsert. Och sen bestämde vi då att han skulle upp och repa med oss och det här, men det har vi lyckats lösa. Så att, Och det var ju ett tag sedan du fick förfrågan. Minns du om du tackade ja på en gång eller ville du fundera? Jag tror jag tackade ja. Jag tror bara jag kollade så att det inte var något annat. Men jag tycker det är fantastiskt roligt att komma hem.
Jag gjorde en konsert med symfoniorkestern här för ett och ett halvt år sedan, ett år sedan ungefär. Också i aulan, som var helt fantastisk, en magisk kväll. Alltid roligt att komma hem och kunna bjuda på lite musik och sång till de som bor här, som kanske inte kan ta sig till Stockholm eller vart man nu är och uppträder. Så, där. Så att, det är jätteroligt. Och då innehållet på den här konserten, kan du berätta om vad som kommer att hända? För de som inte får vara med. Ja, för de som nu inte får vara med, ja. Ja, nej, men det kommer bli en väldigt stor blandning. Både med kör tillsammans med David, där vi kommer att göra både musikal, pop, ihop. David kommer att köra en del eget material tillsammans med musiker. Kören kommer att köra några grejer med musiker och två a cappella grejer som vi gör. Så att det blir som vi har skrivit i annonserna, pop, jazz och musikal. Dina förväntningar inför de här två konserterna nu på dubbel uppsättning? Vi är jättetaggade. Det ska bli fantastiskt roligt. Och David är också på. Det känns som att vi kommer att bjuda Skellefteå-publiken på en riktig show. Och nu här då är närmare slutet på oktober har ni genrep. Men hur länge har ni i kören då jobbat med eran del? Vi påbörjade vårat före sommaren faktiskt. Efter vår konserten körde vi tre tisdag kvällar till och börja nosa på sakerna så vi skulle ha någon slags känsla innan vi började i höstas. Sen har vi kört för fullt. Och är det en grupp i kören som utformar förslag eller är det är Åkesson som enväldigt bestämmer? Nej, det är inte Åkesson som enväldigt. Nej, det finns ett programråd. Och detta programråd tillsammans då med Leif naturligtvis, för han är ju den konstnärliga ledaren. Men programrådet tillsammans med Leif och tillsammans med David har jobbat fram ett program. Och sen har musikerna fått lov att ställa upp på det vi har presenterat. Vilket går jättebra för de är så duktiga. Och det är, vi har den här kvällen på oss. Sen blir det konsertdagen så kommer David landar här klockan 12:30. Konserten är klockan 15:00. Så att vi kanske kan nosa på någon grej men vi kommer inte hinna mycket. För att han kör ju Ledin showen här i Stockholm nu, så han är ju, kör ju lördag kväll, så han kan ju inte komma upp från på söndag. Så det blir spännande. Ja. Men det har hänt förut. Det brukar. Det har ju gått en hel del år sedan David bodde i stan. Så frågan är, hur minns han musiklivet från den tiden? Som jag minns så var det en väldigt så här, när jag bodde här i alla fall, en popstad med The Wanna Dice och vi kan med Carp Wade tror jag, och sen lyssnade jag mycket på Purusha, så det fanns ju väldigt mycket band här på den tiden. Så att, det har alltid varit bra tycker jag. Så det var lätt att växa upp här och få inspiration. Gå på Träst också, Skellefteåfestivalen och så, det tycker jag var bra. Ser du dig själv som en produkt av musiklivet i Skellefteå? Egentligen bara på det sättet att jag gick teatergymnasiet här och byggde någon sorts grund för musikallivet. Men annars så höll jag inte själv på med musik här i Skellefteå, utan det blev mer när jag flyttade till Göteborg att jag började sjunga mer på det sättet. Så att, inte riktigt. Men var det här i Anderstorps eller skolan du gick? Så det är inte första gången du är här. Nej, i aulan. Precis. Du känner dig hemma här. Ja, det gör jag. Jag gjorde faktiskt mitt specialarbete här i Anderstorps aulan. Jag gjorde en egen dansföreställning på en kvart tror jag som vi körde här i Anderstorps aulan. Men vi gick första två åren på Kaplan och sen fick vi våra lokaler här på Anderstorp. Så att vi fick väldigt fina lokaler i trean. Det trivdes skitbra här alltså. Jag har aldrig haft så fina lokaler sen som jag hade här i alla andra ställen jag varit. Så att, det var toppen. Och det finns ju många, inte minst unga människor, som drömmer om att lyckas inom showbusiness. Vad vill du ge för råd till dem? Våga, att man ska våga tro på sig själv.
vara beredd att jobba hårt och inte ge upp vid motgångar, utan det tar tag att komma någonstans. Sen finns det vissa som slår igenom i Idol och sånt där snabbt, men går man den liksom vanliga vägen så är det hårt jobb som ligger bakom, och aldrig glömma bort att ha roligt. För det, annars orkar man inte om man inte har roligt och njuter av det man gör. Så det är väl mitt tips, och att behålla ödmjukheten även när det går bra, så att man inte går och blir någon skitstövel. Och nu är du ju ganska hårt uppbokad, men får du många dylika förfrågningar om att göra sådana här korta grejer? Ja, ganska mycket faktiskt. Lite så här olika, att man gästar någon symfoniorkester eller någon kör och sådär. Men mestadels skulle jag väl säga kanske att det är, när jag inte gör liksom mina föreställningar, att det är företagsgig. Och där är det oftast med coverband, och så kör man Shout It Out och någon sån här AC/DC-låtar och sånt där. Men så det här tycker jag är fantastiskt. Det är inte så ofta man får köra med live-musiker, så att det är så ofta att det är backtracks och clicktracks, så det är kul. Ja. Känns jättebra alltså. Det kändes bättre än vad jag trodde vi skulle göra direkt. Vi har ju bara chans att öva den här gången, för vi la in en konsert till på det stället vi skulle öva, så att det gällde som att det skulle funka idag. Men alla har gjort sina läxor, även jag, hyfsat. Har fortfarande lite text framför mig, det kanske jag har även den fjärde, men kommer bli skitbra. Kören låter fantastiskt, bandet låter jättebra. Med lite folk i lokalen så kommer det bli en mysig kväll. Ja. David Lindgren om 5 år. Vad tror du har hänt då? Vad vill du ska ha hänt? Vad vill jag ska hända? Jag vill egentligen att du ska fortfarande vilja intervjua mig. Att man fortfarande liksom att folk vill se en, och att man fortfarande får jobb. Sen kanske att man har kommit till den platsen att man kan välja ut lite mer. Att man kanske inte behöver tacka ja, eller behöver, men att man, för nu jobbar jag ju väldigt mycket, man tackar ja till allting i början för att bygga upp liksom någonting, så att man kanske har lite mer tid med familjen och sådär, och att man gör mer stora grejer och sådär. Men annars det här året har jag fått göra så mycket som jag har drömt om. Jag har fått vara med i massa mysiga TV-program, och jag har fått dubba Disney-filmer, och jag har fått spela in film och barnprogram. Och så jag bara nyper mig själv och hoppas att jag är på samma ställe om 5 år. Och att jag kanske har fått göra en huvudroll inom musikal någonstans. Det var roligt. Nu står det några tjejer här borta. De får väl komma och ge dig en kram, visst då? Ja, det är klart. De får en vågar. Härligt. Ja. Passa på nu, tjejer. Vad trevligt. Har du planerat det här eller? Tjejer? Nej, jag bara såg att de... Ja, men det är klart ni ska få det, självklart. Det var en till, men hon vågar inte. Nej. Det där är också väldigt mysigt. I sommar har jag varit runt väldigt mycket och spelat och träffat barn. Och barn är ju liksom Melodifestivalens målgrupp, så det är mysigt. De är så ärliga. Tycker de att det är dåligt så säger de det, och tycker de det är bra så säger de det. Så det är jättemysigt.